stock här nu sista timmen. Nej. Death. Death. Nej, men please. Stopp. Är det för fin? Ja, farsan. Ja, jag tror det. Du är farsan. Mm, jag är farsan. Det är därför jag gjorde det. Ja, du ska gilla Nike-sättet på dig idag. Hej gubben. Va, du har sovit som en liten bajskorv i natt. Nej. Mamma och pappa är trötta. Inte en bajskorv. Jag var lite rädd i natt. Jag märkte att jag slog dig på käften. Du slog mig verkligen på käften, det gjorde du. Ja, men det var då jag vaknade. Jag snärtade till dig lite bara. Ja. För jag var lite skraj. Ja, jag förstår. För han grät vid typ 4. Det är inte lätt med de här skorna. Nej, alltså. Och man vill inte trycka heller. Så, älskling. Ja, ja nej. Han vaknade vid 4 och skrek. Och jag typ pratade med dig. Och jag fick ingen kontakt. Nej, men ja. Ja, och då sa jag så här, baby. Och sen typ gjorde så här. Och du bara så här. För jag brukar alltid höra. Lite. Ja, du hör alltid. Du hör, alltså, du hör när han andas lite konstigt till och med. Mm. Du hörde inte ens när han skrek. Så jag bara baby. Och du bara så här. Du följde med. Det är som att du var död. Mm. Ja. Och då bara fick jag panik. Så jag bara. Snälla till dig. Och då fick du inte ens då. Så vart du så här. För då, det jag tänkte då. Att du skulle säga. Ej, vad fan gör du? Alltså du får det här. Men du inte ens reagerade när du gjorde så här. Alltså jag var med. Fast jag var inte med. Typ. Eller jag var så, nej, jag vet inte. Jag var så tung i huvudet typ. Och bara så här, fy fan. Jag vet inte om det är för att vi har haft tuffa nätter. Om du är trött. Du var jävligt varm. Var du? Kanske... Men jag har inte ätit mina järntabletter på 2-3 dagar heller. Det är dumt. Så jag har ju glömt bort det. Det är dumt. Vi har lite bråttom. Vi ska nämligen åka till min tatuerare. Muffy the fucking man. Han har gjort hela min kropp. Han har gjort hela min ryggtavla, hela min högerarm, hela mitt högerben, hela magen, hela bröstet. Han har gjort varenda tatuering jag har på min kropp. Alles. Jag började tatuera mig där när jag var 17. Det var liksom 8 år sedan. Mm. Och nu är det dags att hela familjen ska dit. För vi ska tatuera ditt lilla namn. Vi ska tatuera dig i pannan. I mitt i pärlet. Ja. Nej, vi ska tatuera... Jag vet inte om jag ska ta hans personnummer eller hans namn. Mm. Det får vi se lite. Jag vet inte heller riktigt vart. Men båda ska göra det i alla fall. Mm. Det är klurigt. Ja, jag är lite nervös. Det är svårt. Är du nervös? Jag är lite nervös. Aha. Nej, det är jag inte. Jag fan. Du har fan hela kroppen. Ja. Det är jag som borde vara nervös. Du har inte så mycket. Nej, jag har inte så mycket. Vad fin du är när du har så här under skugga. Tack. Under skugga. Ja, vad snälla. Under ögonlocket. Tack. Oj! Vi funderar på om man är lite allergisk mot Kia. Det kan vara så. Mm. Då får vi... Är du det? Är du allergisk mot din lilla... Skrattar du? Jag måste få Va? Atchou, säger du. Atchou. Eller hur? Är du allergisk mot Kia? Ja, nu tittar vi. Ja, familjen. Kom nu. Jalla. Köp, köp. Det är så skönt att bara sitta här och pyssla med honom. Bara mysa med honom. Ha pysslat lite här runt omkring. Och lyssna på en ljudbok. Ja. För det här är nämligen ett samarbete med Nextory. Och det är inte första gången. Vi har gjort Nextory några gånger. Mm. Men det är för, alltså vi känner verkligen att det är en tjänst vi använder oss av. Så det är så naturligt att bara dela med sig av våran upplevelse där. För Nextory är en app som erbjuder... de har e-böcker och ljudböcker. Mm. Och det är så skönt nu... Typ när man tar promenaderna när själva, typ så här, när någon ska vara hemma och någon går ut och går, bara, istället för att lyssna på musik, för det är, ibland kan man säga Så det kan vara skönt att bara lyssna på en ljudbok. Bara slappna av lite. Man får ett annat avslappnande. Ja, verkligen. Kunna röra på sig samtidigt och inte vara fast i en bok. Ja, exakt. Och bara liksom... Och du har ju dyslexi med. Det är perfekt för dig. Ja. Verkligen. Det är det. Ja. Alltså det ska bli kul typ när han blir lite äldre. Mm. Typ så man kan ju ha ljudboken på högtalare. Ja. Typ, som en sån här godnattvisa. Och det har man ju liksom så här, men sätta på en godnattsaga. Utan att man kanske behöver läsa själv. Som jag kanske han inte tycker är så bra. Kan man smyga ut och köra tvätten istället? Nej, men jag kanske liksom stammar mig fram när jag ska läsa en saga för honom. Mm. Då sätter jag bara på en ljudbok till honom. Och så kanske han somnar till det. Mm. Alltså Nextory har miljoner med böcker. Alltså i... Alla genrer. Det finns barnböcker, det är deckare, det är romaner, det finns allt.
finns det verkligen. Och vi har ju fastnat, eller du lyssnar ju på, vad heter den här? Wow! Du lyssnar ju på den här 100 dagar i juli. Yeah. Av Emily Skepp. Yeah. En deckare. Ska jag ringa på sköterskan? Det är lugnt. Maja kände hur magen drog ihop sig när hon såg hans plågade. Pulsen slog hårt på halsen och ansiktet var blekt. Boken jag lyssnar på handlar om ett par. Och en sommarkväll i juli så försvinner Amanda. Och sen senare, i ett år senare, så hittas hennes pojkvän svårt skadad i hemmet. Så de ska försöka lösa och se vad det är som kan ha hänt. Mm. Vi rekommenderar verkligen Next Story. Och vi har ett erbjudande till er. Även om ni är nya kunder eller om ni redan är befintliga kunder, så kan ni få 50 dagar gratis med våran länk i beskrivningen. Så den finns där nere. Så vill ni ha lite mer avslappning i vardagen, så rekommenderar vi Next Story. Så glöm inte bort länken i beskrivningen nu, så får ni 50 dagar gratis. Det är bra, det är bra. Åh nej, åh nej. Åh nej, vad cringe. Det där var pinsamt. Här då, ge mig den då. Nej men... redan innan vi kommer till Mofed vart vi ska ha tatueringen. Ja, men det är... Och vad det ska vara. Så. Jag vet inte om jag ska ha Emilio eller om jag ska ha personnummer. Nej, och jag kanske vill ha att det står Emilio och sen står det 2112 efter. 2112? Tiden han kom. Ja, vad bra, baby. Ja. Fan, jag har aldrig sett någon ha så. Nej. Men det behöver inte vara negativt. Måste man vara som alla andra? Nej, stay weird, säger jag. Det är ja, exakt. Stå för det du liksom... Ja, exakt. Fuck alla andra och gör som vi. Brorsan, gå till din väv, din nivstig. Det här är ditt liv. Jag kör nog bara Emilio på långt ner på halsen, kör jag. Det är det där jag kör på. Jag skulle ju, jag har ju sagt alltså, att jag vill ha tunt. Alltså inte så tjock text, men alltså tunt här. Ja. Jättetunt text liksom. Ja. Om man ska få fler barn, man måste ju tänka, ska de vara under då? Nej, eller jag tänker att man kan sätta dem på olika ställen. Ja, bara de är på kroppen. Ja, det kan man göra. Alltså bara de finns med. Eller så säger man till de andra barnen, nej men det, vi gjorde bara till första barnet. Vi gjorde bara till Mille. Nej. Jag känner nu så här, shit, kommer jag klara en typ? Alltså jag är on the edge på to break. Lägg ner alltså. Men det, alltså, det som vi sa alltså, igår. Alltså hade du förväntat dig att han aldrig skulle vakna på natten? Jag tänkte, det här är min son, han sover hela natten. Alltså han är så jävla, alltså dagarna är så här, inga problem, man märker inte ens av han. Nej, så är det ju. Och det är klart som fan att han vaknar på natten. Ja, vi ska och vem vill inte ha närhet? Du vill ha närhet, jag vill ha närhet, han vill ha närhet. Ja. Alla vill väl ha närhet. Ja. Så är det ju. Ja. Så... Vi ska se om vi kan vända på det där dygnet. Ja, men du kan inte förvänta dig att det ska vändas på 3 veckor. Nej, så är det. Helt så. Så är det. Sen tycker jag vi har gjort framsteg med honom. För att han sover faktiskt i sin lilla vagga bredvid. Och vaknar typ var tredje timme. Ja. Och det har han gjort nu ett tag. Mm. Så det är ändå skönt. Men hallå, hon bajsar. Bajsa här, Kia. Men vi har ingen bajspåse. Har du en bajspåse där i? Nej. Vi måste plocka upp det här. Det är mitt. Så skiter mitt på vägen. Kom, ge mig väskan. Alltså, hon är lite speciell så där med att sätta sig och bajsa bara vart hon är. Det finns inte. Fan, baby. Vi måste ha en påse här. Fan. Vad ska vi plocka upp det här med? Alltså... Ta handen bara. Har vi ingen papperskorg här i närheten eller? Tänker om man tar liksom en blöja. Ja, ta en blöja då. Har du en lös? Ja, men vad ska jag göra av det då? Det finns papperskorg där borta. Ja, men då kan inte du göra det, för jag kommer kräkas. Jag kommer med att kräkas. Usch. Åh.
Och de kommer att dra lite Emilio från bajs. Det kommer fort som fan. Fort som fan. Vi ska ju ha Emilio, antar jag. Ja, exakt. Var ska vi ha Emilio? Jag vill ha på halsen, fast långt ner. Ja, lite i den stilen, eller? I den stilen, ja. Ja, ja det exakt. Där står jag fram till. Ja, exakt. Den tycker jag är skitsnygg. Ja, och typ så. Ja, exakt. Inte för långt inte, upp, men... Inte för stort heller. Ja. En liten. Ja. Jag kommer ha den på min hals. Ska du ta samma stil då? Ja, kanske ska vi göra det. Mm. Eller ska jag ta något annat? Nej, vi kör likadant då. Jag tycker det är snyggare om du kör likadant. Ja, gör vi det. Och sen på nästa unge kör en annan stil och så kör likadant. Mm. Åh, vad äcklig du är! Så du ska inte hålla på att äckla dig. Jag börjar gärna med så kan du säga sen och så här, om du hånger. Om jag tycker att det är en fin stil, ja. Det var det jag tänkte. Så jag ska börja? Ja. Okej. Tänk om jag inte tycker att den är fin om jag har någon annan stil. Nej, men jag börjar. Det är lugnt, Ja. Ja. Lite piercingar och grejer med. Bra i klitoris. Mm. Ska du? Nej, inte riktigt där kanske. Vad ska du ha då? No, det är frågan alltså. Görat? Ja, men jag tänkte så här. Vilken av dem? Som den i mitten. Oh, I like. You like? Jag like. Den köper den. Jag är glad. Typ här, alltså precis ovanför. Ska jag slappna av igång? Slappna av sådär. Där tycker jag. Tycker du det? Jag ser inte. Nej, jag vet men jag. Ja, men det tycker nog jag med. Ja, jag litar på dig. Fuck it, kör bara. Där tycker jag. Ja. Bra att du har skitkläder på dig. Skitkläder? Ja, så du inte är rädd om dem. Nej, exakt. Det är jättebra. Jag tar av mig. Varför? Glöm kläder, du har fått barn nu. Ja. Glöm det där livet. Mm. Man kan ju försöka i alla fall. Va? Man kan ju försöka. Nej, glöm bara. Jag ska glömma. Glöm allt. Det blir foppatofflor. Ja. Skitiga mjukisbyxor. Ja. Och en full t-shirt. Ja. Ja. Det är det första gången du tatuerar. Ja, alltså. Det här med att tatuera hals, det är inte min grej. Vad gör du? Va? Vad gör du? Ja. Kolla här då, okej. Oh. Vad är det där för någonting? Det är lite... Alltså, det var jävligt modigt att båda körde på halsen. Alltså, ja, det räknas som halsen. Men högre upp än så här kommer jag aldrig komma. Och jag var lite surprised att du tog på halsen. Surprise? Ja. Mm-hmm. Får jag säga, kolla andra... Du har ju hår i väg. Där, ja. Oj. Ja. Är du nöjd? Oj. Ja, jag är väl riktigt nöjd faktiskt. Ja. Det är jag. Men jag var nervös innan. Eller så här, jag visste inte placeringen riktigt. Nej. Men sen när jag väl satt där så bara, fan, kör bara. Ja. Helvete. Fuck it. Vad är det värsta som kan hända? Ja, att den sitter där för resten av mitt liv. Men. Ja. Fast du kan ta bort den, men ja. Det är en process. Fast jag kommer inte ta bort den, för jag är nöjd. Mm. Jag känner att jag är nöjd. Och så fick den lite ett hål i örat med. Ja. Oh, ja, men jag är riktigt nöjd med den här... Vistelsen. Det var bra initiativ att du sa att vi skulle gadda oss. Mm. Det var det faktiskt. Vet du vad det är sjuka är när man gaddar sig? Ja. Att man får mer smak. Mer smak? Man vill ha mer. Ja. Det var så det började för mig. Nu har jag hela kroppen. Alltså det är så konstigt. Mm. Vart vill du ha nu då? Ryggraden? Ja, det har jag sagt. Nerat där. Mm. Ja, nej men vi har beställt lite mat nu. Så tar vi maten och sen får vi bara se vad livet... Vart livet tar oss. Alltså grejen är att den här dagen vi hade en grej att göra. Det var det här. Mm. Men sen får dagen bara
Vi har inga mer planer, utan vi får bara se. Ni får bara följa med vad fan det är som händer. Alltså. Mm. Det är mörkt ute nu. Mm. Och jag alltså... man är trött, frusen. Mm. Alltså så här, man vill bara lägga sig i sängen, titta på något. Ta en varm dusch skulle man vilja. Gör det? Ja, och sen bara... Disco! Ja, men dagarna känns jävla korta nu. Så vi har tatuerat oss, åkte hem, det var mörkt. Ja, men det är så. Alltså, det känns som att dagarna är jättekorta. Dagarna för vi 18 är det mörkt. Ja, och nu vill man, inte, man vill inte ut och göra något nu egentligen. Nej, men vi ska ju gå en liten promenad. Det är ju lördag. Frugan var lite godis. Ja, jag vill ha candy. Oh. Som sagt, jag vill lika mysa. Oh. Inte sätta på varandra, utan mysa. Alltså då menar jag gosa med honom, kramas med dig. Mm. Mm. Och nu, alltså nu när man kommer hem, då är han vaken. Alltså han är vaken. Och det är bra eller? Han stentittar. Jag vet inte om det är bra när han vaknar till på kvällarna liksom. Ding! Han sov hela tatueringssession sov han. Mm. Det... Kolla nu när jag lägger ner han då. Nu får så, mamma lägga ner dig för du ligger och kollar så fint. Ja! Och det gillar inte du. Vad har vi för mål med livet nu då? Ja, vad har vi för mål? Alltså det jag känner är... min dröm är ju att bo i ett hus. Mm. Alltså ett jävligt fett... Alltså när vi ska köpa hus... Vi planerar ju att köpa hus om typ 2 år. Mm. 2-3 år. Mm. Nu är jag dock jävligt nöjd med den här lägenheten. Så jag känner inte den så här värsta stressen. Jag känner ingen brådskande. Nej. Men vi är ju inga... Vi vill ju gärna inte bo i lägenhet. Alltså. Nej, jag vill ha stor jävla altan. Ha... på pool. Motocrossbana. Basketplan. Alltså, fotbollsplan. Det ska vara ishockeyrink. Det ska vara badminton. Alltså, inte så mycket kanske. Men jag hade velat ha en crossbana. Mm, men du håller käften. Alltså ja, det går. Om du får köpa ett hus med lite skog. Men varför ska du ha allt det där? Det är fan ska du spela basket och du ska åka cross och du ska köra fotboll och du ska... Jag vill kunna känna så här. Jag vill aldrig lämna mitt hus. Det är så jag vill känna. Vet ju att han är liksom missnöjd. Mm, okej, vi lägger upp en plan här nu då. Vi ska gå till affären. Mm. Han är lite ledsen. Mm. Så somnar han här i nu. Ja. Kanske han vaknar direkt och kommer hem och är hungrig. Yes. Så bättre att kanske ge han en liten slurk nu innan vi går. Så däckar han i vagnen. Så sover han. Och sen kanske vi kan lägga han i sängen. Så kan vi ta en dusch. Eller han kan ligga kvar i vagnen om vi tar bort... Men vi tar han nästet och lägger han i badrummet så kan vi duscha. Mm. Fan, det behövs en gameplan. Det behövs alltid en gameplan när man är förälder. Mm. Det går inte bara höfta. Huff, huff, som man gjort förut. Huffsuffs, men gör en huffsuffsflaska då. Och det här är det sjukaste jag har varit med om. Kolla på det här. Den här, Baby Brezan, den har räddat hela vårt liv alltså. Eller varenda natt. Mm. Det skulle jag verkligen säga. Alltså det där, jag hade inte... Gud, och stå och koka och det ska bli rätt temperatur och det ska... Fan, du trycker på en knapp. Ja. Så det är klart. Alltså det är lite så här. Absolut, det är lite... Ja, men så här. Vissa säger att det är jävligt onödigt. Det är lite överklass att ha det där. Fast det här är helt jävla perfekt. Du skriver in 120 ml om du vill ha det. Du klickar på play. Hallå! Nej, men där har vi. Och det är 37,5 grader. Och då är det bara så här direkt mata honom. Nu vart det ju jättemycket. Det är så smidigt. Men han får bara en liten slurp. En liten slurp. Du får känna dig själv. Du har ju känslan. Farsan löser baby. Han sover. Ja. Plan C. Ska han ha mer mat? Han var mer hungrig. Det går bra när mamma matar. Men ser du, han gör sådär. Om du verkligen inte vill ha.
Jag tror de kan vi bara få lägga det i vagnen? Vi lägger han i vagnen så börjar vi rulla så somnar han, tror jag. Jag tror han är. Man har fått in det där, vet du. Ja, pappa sinnet. När du träffade mig så tyckte du att jag var snygg, eller hur? Eller hypsat. Nej, det gjorde jag inte. Okay. Nej, men jag följer på din personlighet, fattar du väl? Ja, okej. Okay. Ja, jag tyckte du var jävligt snygg. Ja, vad tycker du nu? Du är fortfarande jävligt snygg. Vad garvrå, det är klart jag tycker du är snygg. Okej. Okay. Ja. Mm. Alltså, tycker du seriöst att du har förlorat dig själv under graviditeten? Absolut. Det tycker jag är jävligt konstigt. Det här är för trött morsa, liksom. Jag tycker det är så jävligt skumt att jag tycker det här. För jag är verkligen inte där. Nej, men jag är där. På tal om när vi träffades. Mm. Jag sa ju Kramp. Ärmen. På tal om när vi träffades. Mm. Så sa jag nu i bilen lite mitt game för att få dig runt lillfingret. Ja, det var inget jag hade hört. Nej, det var första gången du hörde det. Game var att jag inte skulle, jag hade sett på en podd med någon så här, som kan hjärnan och sånt hos kvinnor. Mm. Och han sa så här, du ska inte ge kvinnan för mycket. Nej. Alltså du ska inte så här, saknar dig hela tiden, du är så här, och sånt där. Utan du ska ändå känna att jag är inte riktigt där, fattar du? Nej, ja. Ja, jag ska inte, man ska inte så här undvika allt. Utan jag vill liksom jaga dig lite. Sakna dig lite. Fan, hoppas, kan, säga lite hör av, kan du inte höra av? Hör av dig kan mer. Inte du skriva? Liksom? Ja, så att man ringer 11 gånger om dagen. Liksom. Gärna. Och då fick jag dig lillfingret. Och sen satt jag på dig över jag barn. Och nu är du fast. Men gud. Ja, det är gött som fan. Det enda som saknas nu. Jag fick en jävla pik att om du skulle gifta dig med mig när du förlovar. Nej. Om du skulle köpa en förlovningsring till mig. Då vill jag gärna ha silver. Så vill jag inte ha en kulta, va? Och den skulle kosta 15 000. Helvete. Tack och godnatt. Åh, oh, tjena. Alltså idag, vi har haft en bra dag, men det har ändå varit så här. Man har varit seg. Man har inte haft samma energi, sa vi till honom förut. Det har liksom varit. Men ibland är det sådana dagar. Alltså. Man är lite trött. Jag tror det tag innan den riktiga så här energin kommer tillbaka. Det känns som inte som när man är sig själv. Nej. Man ska inte säga så här att livet förändras bara för man får barn. Liksom så. Men det är ju en annan grej. Så är det ju. Mm, det är det. Men man ska fortfarande kunna göra samma saker. Mm. Som gymma och du kan köra MMA och liksom. Nej, men köra golf, köra samma race. Mm. Golf, ja. Tar ju sådär 6-7 timmar då, en hel dag. Ja. Men stick då och golfa. Börja med den nu. Ja, men jag förstår nu varför alla papper börjar golfa. Ja, det är på ensamtid. Mm. Och jag ska börja golfa alltså. Jag ska köra 18 hål ska jag göra varje. Varje onsdag och så här söndag. Mm. Åh, vad skönt. Men det jag gör egentligen är att lägga mig och sova någonstans. Ja, ah, fy fan. Du kommer köpa liksom en golfvagn och ja, fast det ser bra ut. Sen drar jag bara och sover någonstans. Men vi fick en ny gadd idag i alla fall. Det var lite trevligt. Men ni får ha det jättebra får ni ha det. Så ska vi så se den här jävla natten går. Ja, det är samma fråga varenda jävla dag. Men vi kämpar på, gör vi. Ni är grymma. Glöm fan inte att prenumerera. Så säg frugan. Gilla, kommentera, prenumerera. Tack för att ni har tittat på den här videon. Puss och kram. Ciao. Hejdå.